Jag är lost. Kom igen nu! Kom igen, grabbar! Thomas! Boys, Alex, nu får vi backen och stå på väg. Nu står vi bara på mina hälsor. Vi vet hur vi ska stå. Kom igen, Eriksson! Och Boys, när det är rätt i deras så går vi ut. Vi måste täcka hela planen i försvar. Bra! Titta på honom! Kom igen, se på sig! Ja! Axel! Se så! Inte så svårt, grabbar! Kom igen, tackla nu! En boll här! Färre, bättre! Vad fan, är det för sjukt? Keep your hands up! Åh, vad kul! Nej, killa! Allt igen! Eriksson, boll! Kom igen, killa! Killar, killar! Jobbigt att sätta ditt hemskydd. Jaha. Alltså det var jobbigt att prata nu. Jag kan inte prata här. Men... Nej, du får filma där med Robby. Erik! Okej! Liam! Senare killar på aktion! Vad har hänt på spelet? Killar!
Det måste snacka, Henrik. Det måste snacka mer. Yeah. Bra!
Bra! Bra! Bra! Bra! Bra! Bra! Bra! Bra! Bra! Bra! Bra! Bra! Bra! Bra! Kom igen, Thomas! Där, Axel! Bra försvar, Grönne! Kom igen nu! Upp och jaga! Ja, men okej. Sätt bort! Oj! Unexpected pass. Siktet på dem nu, kräksa. Ja, gick det bra. Kämpigt, va? Bra jobbat. Snygg, tre snygga packningar. Så stoppa upp dem ordentligt. Kom igång. Du vet. Bra! Du får lilla mig. Ja. Kommer till honom. Ja. Bra. Ni håller försvarslinjen. Lycka upp efter en rock så fort de spelar kom upp. Here with the sun in your eyes, but it's more warm than the black. Elias, drift nu! Are you supposed to be? That's fine, no worries. Yeah. Bra! Bra tackling! Kolla upp, kolla upp! Kom igen, ta dem! In på toa, in på toa! Hanna! Bra! Bra! Det blir Benjamin! Han är inte stor, han Benjamin. Har du tillräckligt kvar matchen? Alex! Det är en gång till tycker jag. Det är en gång till, så kommer vi igång. Det är det ont att springa in i väggar också. Bra! Jaga! Vi är inte stoppen där. Hur vi gör det där. Det är bra. Det är bra! Det är bra, Samma! Det är bra,
nu. Vas-y! Il est pour toi là! Springer rakt igenom, alltså det är... Hej! Erik! Erik! Ja, jag tror det. Det är ett svårt att följa. Andreas, kan du spela den? Spela inte om du har jättemot dig. Första matchen, vänta. Nej, vänta. Jag springer rakt igenom, det är så grejer. De måste stoppa dem. Och så måste vi få tag i bollen. Alltså. Ni tar inte bollen. Backa, Erik! Oj, och där var blåst han inte på. Jag fattar inte att det var lite av blåst. En skada. If you're well organized as well, yeah. You take them down, you know, they hand over the ball. They're good. Besides their size. Kom igen!
Bra Felix, han är ny i toppen. Consultative refereeing. Kom igen nu, kom igen! Press, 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 press! Bra Kalle! Kom igen! Ta bollen, ta bollen, ta bollen! Patrick! Patrick! Kolla vart vi har omläppen! Vart har vi omläppen? Kom igen, Jaster! Okej. Han får du så. Framåt också! Vad är Alla vill se fram, kameran får ingenting. No, too bad.